Med ett droppformat implantat så har man ju en dimension till att ta hänsyn till, möjlighet att ändra med jämfört med ett runt implantat. För här kan vi också välja olika höjder. Ser man väldigt lång och smal, har en smal bröstkorg, så kan man välja ett högre implantat. Och vice versa, är man väldigt kort och satt, så kan man välja ett lägre implantat för att det ska stämma på kroppen. Sen så har man också möjlighet ett droppformat kan ju trycka upp bröstvårt. Många är rädda för att det ska bli hängiga av det. Så är det inte, utan man kan få upp bröstvårtan om man behöver. Få ut mer fyllnad i nedre polen och på så sätt få upp bröstvårtan. Den effekten får man inte på samma sätt med ett runt. Jag heter Peter Zachrisson och jag är plastikkirurg här på Artklinik Göteborg och jag är även medicinskt ansvarig här. Jag har jobbat som plastikkirurg sedan år 2000 och på Artklinik sedan 2005.